allihopa, Alice heter jag och jag tänkte visa er ett litet hack som man kan använda om man har en synnedsättning och vill vara ute och träna löpning eller åka skidor eller cykla. Och det är att man kan använda såna här gula västar. Och bakpå de här så står det ledsagare och synskadad. Och de här västarna kan man låna på fritidsbanken helt gratis, så det är jättesmidigt. Och de här är superbra att ta på sig om man är ute i trafiken eller om man befinner sig på ett ställe där det är mycket folk. Dels för att uppmärksamma andra på att här finns det en person som har en synnedsättning och här liksom kan man visa lite avstånd och respekt. Och det är även bra för dig som har en synnedsättning, för då blir det tydligare vem som är din ledsagare så att du lättare kan hålla koll på den personen. Så det är ett jättebra tips ifrån mig.